Hälsosantpodden och dess innehåll presenteras endast för informationsändamål och är inte ersättning för medicinsk rådgivning, diagnos, behandling eller förskrivning. Informera och rådfråga din läkare eller annan vårdpersonal angående förändringar du gör gällande din livsstil eller om du tror att du kan ha ett hälsotillstånd som kräver läkarvård. Ignorera inte medicinska råd eller senare lägg läkarbesök på grund av något du hört i eller läst relaterat till Hälsosantpodden. Hej allesammans! Idag gästas jag av Gabriella som kommer att berätta om sin resa och otroliga erfarenhet kring plantmedicin och shamanism. Vi kommer få en inblick i hur lätt och också vanligt det är att fastna i den här världen när man söker efter svar på sina hälsoproblem. Och vi kommer också få höra vad som egentligen sker bakom kulisserna. Sånt som sällan kommer fram när det talas om de här plantmedicinerna. Och det är en resa genom Peru, shamanism, men också genom utnyttjande, hemlighetsmakeri, manipulation och till och med mord. Jättestort välkommen Gabriella. Tack så mycket Carolina. Jag är så glad att vi äntligen sitter här och att du ska berätta. För jag vet att det här avsnittet kommer att hjälpa så många människor. Antingen om man liksom står och liksom väger om man ska göra det här eller inte. Att man får en annan syn av det än vad som oftast presenteras där ute. Eller om det är faktiskt så att man har testat, att man har blivit skadad och veta att man inte är ensam. Och när det gäller plantmedicin, alltså det börjar komma fram en del negativa upplevelser. Men fortfarande är det väldigt många som inte vågar berätta. Och tyvärr så skadas väldigt många av det här. Men det är som att det är så otroligt populärt och det är så himla skyddat så väldigt få vågar komma ut med sina berättelser. Så jag måste bara börja. Vad är det som gör att du vågar dela dina erfarenheter öppet? Ja, det är någonting som jag har velat väldigt länge. För jag var med om så otroligt mycket. Och jag såg och hörde saker som inte var så bra. Så jag har hela tiden velat berätta, men jag har liksom inte haft hela bilden framför mig och jag har inte haft alla svaren på vad som hände mig, för jag har varit lite i chocktillstånd efteråt. Jag har inte förstått allting jag var med om. Så jag tycker att det är väldigt viktigt att prata om det här så att folk är medvetna om att det finns väldigt mycket risker, helt enkelt. Ja, och vi är väldigt tacksamma att du gör det. Men hur kommer det sig att du började söka och intressera dig för plantmedicin från första början? Egentligen så började det med att jag var intresserad av att läka naturligt. Jag har länge gått och burit på väldigt mycket kroniska sjukdomar och gått runt till läkare och alternativa ställen och sökt efter svar, men fann det väldigt svårt att hitta några svar. Så att den plantmedicinen som jag var intresserad av från början, det var ju mer det här liksom örter och sånt, men nu när jag åkte till Peru så kom jag in på det här med plantmedicin och psykedeliska plantor. Så det var där den resan började med Och det för med de som, plantmedicin just nu. och för de som kanske inte ens har hört termen eller vet vad det är, vill du berätta lite bara? Alltså, vad är det, vad ingår i det och vilka har du erfarenhet av om du vill berätta? Så både personligen men även som du har sett andra ta. Ja, begreppet plantmedicin, det har ju egentligen blivit lite stulet och så att numera när man säger plantmedicin så tänker man oftast på det psykedeliska plantorna som ayahuasca, toé som är änglatrumpet, tabacco
och flera andra plantor som växer i Amazonas ringskog. Men även grodgift kambo. Jag har inte provat det, så jag har ingen erfarenhet av det. Men det ingår i plantmedicinsbegreppet. Kaktusen San Pedro och psykedeliska svampar ingår numera i begreppet plantmedicin. Det är vad folk kallar det för, plantmedicin helt enkelt. Och eller vi kanske ska börja med, vill du dela lite av vad de här symptomen var som du sökte efter och inte fick svar på? Ja, jag hade väldigt mycket hjärndimma, koncentration och fokussvårigheter, inlärningssvårigheter. Jag hade endometrios, har jag fått reda på nu liksom, i efterhand, men väldigt stora problem med menstruation och PMS och sökte svar verkligen överallt. Men det fanns bara liksom, det enda lösningarna som fanns var att ta antidepressiva eller äta p-piller och sånt, och det ville jag absolut inte göra. Jag ville liksom få reda på vad är grundorsaken till att jag känner mig dålig och att jag inte fungerar som jag ska. Ja. Det var en del av det. Jag hade även sköldkörtelproblem. Jag hade jag hade en massa olika problem. ADHD eller ADD som kanske var lite mer stämde in på mina symptom. Att jag var väldigt ofokuserad. Ja. Så du sökte i både konventionell och alternativ vård, hittade inga svar och gjorde som väldigt många andra hamnade i den här världen. Hur gick liksom första kontakten med det här till? Ja, det var att jag var på en resa helt enkelt. Först hade jag rest runt till olika platser i världen. Sen fick jag nys om en resa som en svensk shamanskola anordnade till Peru. Och i resebeskrivningen så stod det att vi skulle göra massa ceremonier i bergen med såna här keros, bergsschamaner, runt staden Cusco. Och sen så skulle vi göra några ceremonier, och det var lite så här lurigt beskrivet. Men det stod att vi skulle ta del av modersplantan helt enkelt. Jag förstod vad det betydde. Jag förstod att de menade ayahuasca. Med en shaman i djungeln nere i södra Peru. Så 3 dagar skulle vi dricka ayahuasca, och jag ville absolut inte dricka ayahuasca. Du var ganska emot det i början väl? Jag var jätteemot det. Jag hade hört talas om det för att mitt ex hade berättat om sin erfarenhet, och jag fick direkt en känsla av att det här är liksom, det är något mörkt med det hela. Det här måste vara liksom en drog som används som en quick fix för att läka sina inre mentala problem liksom. Jag vet inte, jag bara kände så här, nej, det där kommer jag aldrig prova. Och så att jag hade tänkt undvika just de 3 nätterna med ayahuasca. Men sen så när väl på plats och vi sitter och pratar med vår shaman, då blir presenterad och han beskriver allting om hur det skulle gå till och alla fördelar man skulle få av ayahuasca. Väldigt mycket
fysiska fördelar, att man skulle läka alla massa symptom. Liksom. Ayahuascan kunde lösa det mesta. Det kunde lösa, liksom, ja, det kunde läka cancer och det kunde, vad sa han mer? Ja, bota depression. Det var ju också någonting jag hade gått och burit på. Ångest och depression hade jag haft väldigt mycket. Och ja, andra mentala och själsliga problem. Beroenden också, brukar de inte prata mycket om det? Och beroende, var väldigt bra att du sa det, för att det, precis, det var en av de stora tror att- grejerna. Jag tror att jag har hört ungefär allt. Alltså att det kan bota allt. Man har hört nästan för varenda grej som finns. Så kan så kan det fixa det. Men det gjorde i alla fall att jag kanske inte blev övertygad om att det skulle kunna bota allt, men det väckte ändå upp en väldigt stor nyfikenhet inom mig. Så att jag provade det. Och ja, det var väl inte den mest behagliga upplevelse jag varit med om under ceremonierna. Så att Vill du berätta? ja, det är svårt att återberätta, för det var så sjukt alltihopa. Men Men hur går det till? Alltså jag tänker för de som aldrig liksom, dricker man det eller liksom, alltså hur jag har inte hur vill du berätta hur det går till? man sitter oftast i en lokal, en så kallad malocka. Det är en rund samlingslokal som ursprungsbefolkningen ja, har använt. Liksom. De brukar ha det i sina samhällen. Och så det är där man möts. Och så där sitter man i en rund ring. Alla är placerade på varsin madrass. Shamanen ska ju leda det här och klädd i vitt, och han lägger ut diverse attribut framför sig som det kan vara såna här tobak, cigaretter, mapacho-cigaretter kallas det för. Och pipa och sin kopp där som man häller upp ayahuascan i och delar ut till deltagarna då. Så man får sin lilla portion i en kopp. Efter det så ska man luta sig ner på madrassen och lägga sig där och invänta att effekten, som vanligtvis börjar efter någon halvtimme kanske, eller en trekvart, det är lite olika. Under den här, när man väl börjar känna den här effekten, så kan det komma upp väldigt mycket känslor. Det kan komma upp väldigt mycket bilder, syner, visioner, hallucinationer. Man kan bli väldigt illamående och många kräks. Jag kunde inte kräkas, men det där verkar vara väldigt olika. Så att tanken med det hela är att man ska liksom ayahuasca-plantan ska ta fram allt negativt i din kropp och själ liksom, och som slaggprodukter och sånt som inte ska vara i din kropp och liksom under den här tiden, för att sen avlägsnas. Så man blir som renad ungefär. Men man kan må extremt illamående, och jag såg väldigt mycket syner. Jag fick mycket hallucinationer, såg väldigt mycket såna här konstiga färgpaletter, och det kändes som att vara på en cirkus ungefär. Trots att jag var helt medveten om allting, liksom vad jag gjorde och att jag satt där och så. Men jag såg också andar. Människor som inte alls var med på ceremonin egentligen. Så att det var väldigt obehagligt, måste jag säga. Hur länge håller det här i sig?
Det beror nog på lite hur mycket man får, hur många koppar egentligen. Första gången så skulle vi bara få en halv kopp för att bli introducerade liksom, till plantan. Och då gav det inte så mycket effekt. Men andra kvällen, då small det till. Och jag vet inte hur... Ja, men jag fick flera koppar. Och det gjorde ju att det tog längre tid för mig att få ur det i kroppen. Så att man kanske... Ja, vad kan det ha tagit? 4 timmar, 3 timmar, någonting sånt. Men så efter första gången som du ändå tyckte var väldigt obehaglig, Mm. vad var det som gjorde att du bara, nej men jag är med kväll 2 igen? Egentligen var första gången kände jag ingenting. Då var det bara en halv kopp. Andra kvällen, då small det till. Och det var Ja, okej. Ehm, och, och sen var det dagen efter den andra gången så bara kände jag wow, gud, det är någonting som hade hänt, liksom något som förändrades inom mig. Det kändes som liksom jag hade fått liksom jättemycket kontakt med Gud. Att jag hade kommit närmare Gud på något sätt. Att jag vet inte, det kändes som jag hade gått på någon terapisession som hade gett mig så mycket mer än all den terapi jag gick på innan. Alltså, det var som jag gick på en intensiv terapi. Och blev av och liksom fick upp massa så här saker från min barndom som jag behövde bearbeta. Så att det startade upp en process hos mig som jag tolkade som väldigt positiv liksom, jämfört med vanlig terapi och så. Så att jag var ju väldigt hungrig på att läka min själ och även kropp då. Och jag ville också hitta mitt syfte i livet, vad jag liksom... Jag ville så gärna hjälpa andra och inte jobba på det kontoret jag jobbade på då innan dess. Så att jag var ju ute och letade efter mitt syfte samtidigt. Så att, det var liksom väldigt mycket som lockade i hela det här konceptet med ayahuasca. Som gjorde att jag bara, okej, men det här är nog mycket bättre än vad jag hade trott. Liksom. Så att jag blev Det blev biten. omvänt. Så, det var ju dag 3. Och sen, vad hände sen? För att du har ju liksom, åkte du hem eller liksom, för du har ju varit på 2 olika ställen, 2 olika center och jobbat med schamaner och plantmedicin. Mm. Vad hände sen? För där var du fast liksom, eller där kände du bara så det här är grejen. Nej, jag var inte så fast så, men jag var ute och reste och jag ville fortsätta att resa runt i Sydamerika. Men jag kände bara så här att det var någonting där i Peru som jag kände mig väldigt hemma i och det var hela den här shamanska kulturen och jag var mer inriktad just då på bergsshamanism och liksom de här keros, pacos och deras ceremonier och lära mig om det. Jag tyckte det var så spännande. Men sen ville jag också åka upp till staden Iquitos i djungeln och hälsa på den här shamanen då som vi hade under resan då. För att han tyckte jag verkade vara så himla bra, proffsig liksom. Och det tyckte ju alla i den här gruppen också, den svenska gruppen, shamanskolan, att han var fantastisk. Så att ja, jag ställer lite om planerna.
Jag åker bara till de viktigaste ställena i Sydamerika. Och sen så åker jag direkt tillbaka till Peru. Och den här shamanen, han kontaktar ju mig. Han skriver sms, när kommer du till Iquitos? Han var lite så här, ja, men, jag kunde inte riktigt tolka hans avsikter, men jag kände mig lite utvald och speciell när han började skicka sådana här sms. Så kom jag upp dit och jag åkte upp till Iquitos efter ett tag. Och min tanke var ju då att lära mig mer om plantmedicin. Och ja, jag hade liksom skapat en bild av att han skulle ha massa så här plantor hemma hos sig och liksom kanske ha en liten, jag vet inte, bo i djungeln och liksom skulle visa mig alla de här plantorna och hur de fungerade och så. Men det var inte alls så. Utan när jag kom dit så har vi har ju haft lite kommunikation sådär på sms och så, men han har berättat för mig innan då att han har hittat ett boende för mig. Det var egentligen hans vänner, en familj som bodde i Iquitos stad då. Så att han tar mig dit till det här hemmet som ligger i ett slumområde som är ganska så känt i hela Peru. Det heter Belén och ja. Och jag ska bo där hos en familj. Och inte det du hade tänkt i alla fall. Det var inte alls det. Och han bodde inte ens där, så att jag visste inte, vad är det här? Var har jag hamnat någonstans? Men i alla fall, jag lär känna den här familjen. Jag träffar många av hans kunder. Och vi dricker mycket ayahuasca. Och ja, det är många som hyllar honom och är helt fascinerade av honom liksom, och beskriver hur han har läkt dem med deras åkommor och sådär. Vilket gör att jag får väldigt mycket hopp om att men han kommer kunna hjälpa mig. Men och jag frågar honom också så här, men kan du hjälpa mig med det här? Jag har väldigt mycket PMS-besvär och sådana besvär liksom. Och han svarar att ja, men absolut, ayahuascan kommer hjälpa dig med det här med tiden liksom. För ayahuascan jobbar liksom energimässigt och ska rensa ut alla de här negativa blockerade känslorna som skapar sjukdomarna. Så med tiden så kommer det liksom de lätta sjukdomarna. Men jag vet inte. Det var... Jag fick väldigt mycket besvär. Och som jag inte tolkade, liksom, jag kopplade inte ihop det då med ayahuasca. Jag trodde att det handlade om att det var väldigt ohygieniskt i det där huset. Och det var det också. Så att det var en stor del till att jag blev väldigt sjuk. Hade ofta influensor och liksom denguefeber fick jag och liksom hostor och sådär. Så att jag tänkte inte då på att ayahuascan kanske hade liksom bidragit till att jag hade fått så dåligt immunförsvar. Så att jag blev mottaglig. Sen var det också inte lätt att vara med den här shamanen, för han var extremt opålitlig och manipulativ och kontrollerande.
Och jag kände ju liksom att han talade inte sanningen så ofta. Men jag försökte liksom skilja på hans person och hans skicklighet som shaman. För jag trodde fortfarande väldigt mycket på att han kunde hjälpa mig. Så jag var där under några månader helt enkelt. Och under de månaderna så hade jag väldigt mycket problem efter ceremonier. Och det var oftast att jag fick panikångest. Blev liksom väldigt stressad, nervös och jag visste inte riktigt vad det var. Jag trodde att det var främst att det berodde på hans beteende liksom, som jag påverkades av, men också mörka energier och entiteter, för det märkte jag verkligen fanns där runt omkring mig hela tiden. Så att Och det tänker jag också att liksom, anledningen är också till att man inte ifrågasätter själva plantan. Det är också för att du har sökt så himla mycket. Det här är liksom det är det här som ska funka nu liksom. Och så har man hört allting och allting är bara hur positivt som helst, så att det är väldigt svårt att ifrågasätta ensam. Ja, det är jättesvårt att ifrågasätta, för att alla runt omkring dig bara hyllar plantan. Mm. Och han själv, shamanen, han ber liksom bön varje gång vi hade ceremonier och tackade verkligen tackade moder ayahuasca för för hennes gudomliga läkedom och liksom det, så man blir på ett sätt väldigt hjärntvättad och det är väldigt svårt att tänka sig att nej, men det kanske är ayahuascan som påverkar min hälsa liksom. Jag hade inte ens en tanke på det. Det var folk som, jag hade en kompis som sa så här, men gud, jag tror du dricker för mycket ayahuasca. Det där är inte bra. Men jag tänkte att hon förstod liksom inte. Hon förstod inte hur bra det var. Jag höll ju på att bearbeta massa gamla saker och jobbiga saker och så jag tänkte att jag var på rätt väg. Visst, en del saker hjälpte mig också. Det ska jag inte säga att jag kan inte bara säga att det var helt dåligt, men mycket var... Och det som hjälpte dig, var det att du kände att du fick olika insikter om saker och ting? Exakt, jag fick väldigt mycket insikter om mig själv och mitt beteende och min omgivning, min familj och sådana där saker som hjälpte mig. Men samtidigt så vet jag inte om det var bara ayahuascan som hjälpte mig med det, för jag var väldigt inne på det, bearbeta min själ och läka min själ innan jag började med ayahuasca. Så att jag höll ju på att skriva dagböcker och jobbade väldigt mycket med mig själv. Så att vad som är vad vet jag inte, men jag vet att ayahuascan gjorde mig mer öppen och känslig. Ja. Och jag tänker plus att du är inte hemma, alltså du är på en helt annan plats, vilket gör att du får lite distans också och kan bearbeta lite på ett annat sätt kanske än om du hade varit hemma. Ja, absolut. Jag är ju fri från vardagen liksom, och jag är på en plats där jag ofta var på mitt rum och liksom, var mycket koncentrerad bara på mig själv. Så att det är absolut. Och jag gjorde yoga och meditation hela tiden och sånt där. Så att det är svårt att säga exakt vad som var vad. Men jag vet i alla fall att ayahuascan gjorde mig väldigt känslig, väldigt öppen. Och jag kan säga att jag har själv funderat mycket på det där. För på ett sätt så känns det som ayahuascan tar bort alla hjärtmurar vi har, som är egentligen naturligt skydd. För att man ska inte ta bort dem för
helt och hållet, för att det gör att du blir för öppen och känslig. Utan det ska ske liksom i lager efter lager, liksom, så öppnar du upp dig och så. Men här är det ganska brutalt att du öppnar upp dig så här pang bom, så kommer allting till dig. Och vissa människor kan hamna i psykos. Så att ja, jag ser en risk med, liksom, med den brutala läkningsprocessen som folk beskriver också som att ha gått i terapi i 10 år. Att det liksom, för det är så det känns ibland när man dricker ayahuasca. I övrigt så såg jag mycket tråkiga saker. Den här shamanen, han drack, alltså det här visade han ju inte när han hade kunder, men eftersom jag var där hela tiden under de här månaderna, så såg jag honom privat också. Och han drack väldigt mycket alkohol. Det var helt sjukt när han väl gjorde det. Och det var väldigt mycket festande, och hela staden Iquitos är ju en feststad, fick jag reda på. Och jag såg även andra shamaner sitta från såna här kända stammar som många åker till, och så sitter med en öl på själva huvudgatan där. Och ja, det är väldigt vanligt att shamaner dricker alkohol också. Och väldigt intressant bara när man tänker att den ska hjälpa mot beroenden, och så finns det ett starkt beroende hos dem som kanske till och med tar mest. Precis. Det var en stor chock för mig att inse det, att det är många som har problem. Hur kändes det då? Tänk, för att du började jobba så mycket med dig själv, du liksom började söka alternativt och började försöka läka din själ. Och alkohol är ju oftast inte riktigt med i den ekvationen. Nej, det var en stor konflikt inom mig. Och jag undrade så här, vad ska jag göra här? Vad kan han hjälpa mig med? Men jag visste inte riktigt var jag skulle ta vägen. För att jag visste inte, jag ville bara åka till ställen som folk hade rekommenderat för mig för att jag skulle känna mig trygg. Och den här shamanen då, fick jag kontakt med genom shamanskolan, för att han var vår shaman där på resan. Och så då kände jag så här, ja, men då har jag i alla fall, ja, då finns en liten hållhake på honom. Om det skulle ske mig någonting, så vet de det, den här svenska shamanskolan. Så att jag har någon som håller koll på mig. Jag var helt ensam, liksom en kvinna ensam i Sydamerika. Man vet ju att Peru är ju faktiskt, kan ju också vara ett väldigt farligt land, och det begås väldigt mycket brott och så att jag förstod ju det. Så jag var lite orolig, liksom så här, men vad ska jag ta vägen? Men den här shamanen, han kom ju hela tiden med nya erbjudanden, och ja, jag slapp betala för ceremonierna och så där. Så att, ja, det gjorde att jag stannade lite för länge där. Hur länge var du kvar? Ja, jag var där i 3 månader. Sen, det var också liksom jag som hade en bild av att jag ville att jag inte kunde ta mig vidare. Så det var lite så här, kanske min dåliga självkänsla, att jag inte klarade det, och att vad var det jag skulle säga? Jo, att jag behövde så mycket hans hjälp, för att jag ville köpa mark där, bygga upp ett healingcenter, och för att, eftersom det var så många som tyckte att han var så fantastisk och hade hjälpt honom så mycket, så tänkte jag,
wow, men då kan ju han vara shaman på det stället och sådär. Och för att köpa land så behövde jag någon lokal person som kunde hjälpa mig. För att det är så väldigt enkelt att lura en utländsk annars. Så att det var väl också lite det att jag hade någon, jag trodde jag kunde lita på i alla fall till den, till att hjälpa mig med det. Men det hela slutade med att jag blev av med pengar helt enkelt. Det är en lång historia, jag behöver inte berätta, så jag går in så djupt på det. Men jag lånade ut pengar till honom, vilket var ett stort misstag. Och inte tillbaka dem och så. Sen var det också så att mitt visum hade gått ut, så att jag var tvungen att åka hem till Sverige. Jag kände så här, jag vill tillbaka till Peru. Du åker hem och sen kommer du tillbaka? Ja, precis. Så att jag hittar ett annat boende och därifrån så försöker jag liksom få reda på om det finns något annat ställe som man kan åka till, och blir rekommenderad av en shamankvinna, eller genom en shamankvinna, ett ställe som ligger i närheten av staden Yurimaguas. Och det var ganska långt ifrån Iquitos. Så jag åker dit. Och det här är ett plantmedicinställe där de gör sådana här plantmedicindieter. Och jag hade ju bara hört talas om plantmedicindiet genom den här förra shamanen. Och han sa att vi hade påbörjat en sån, men jag förstod ingenting. Han berättade liksom ingenting om vad som skulle hända eller vad det var för någonting. Jag gjorde den här dieten på. Vilken planta och så, utan det var väldigt oklart allting. Men i alla fall på det här nya stället som jag åker till, där så gör de sådana här plantmedicindieter, och det är på, det kallas för de heliga lärande plantorna. Sacred Master Plants. Och då ska man göra en diet då, som själva shamanen gör ju någon slags undersökning på dig, behandling, där han ska se alla dina symptom, vad du har för problem, och sen så ska han ordinera dig vilken planta som passar in, som kan hjälpa dig med dina problem. Så att jag kom in på det där och göra plantmedicindieter helt enkelt. Men för fråga, dieter, handlar det om vad du äter också, eller är det bara att du ska dricka det här, eller? Ja, under tiden man gör en plantmedicindiet, jag kan förklara lite hur det fungerar. För när du blir tilldelad en planta, shamanen ska ju känna in din energi, vad du behöver, och vilken planta som matchar din energi. Och då ska du under den tiden du dricker ur den här medicinen då, från den plantan, ska du samtidigt göra en diet. Och dieten på det här stället var extremt strikt. Det bestod liksom av ingen mat alls nästan. Det var en potatis, det var ett salladsblad och liksom väldigt blaskig havregryns
havregrynsgröt eller vad man ska kalla det. Det såg mer ut som lättmjölk. Och så att du får den lilla måltiden serverad 3 gånger om dagen. Så att man blir ju väldigt hungrig, Det är såklart. allt. Okej, ja. Och samtidigt ska du ju dricka den här starka plantmedicinen då. Och tanken är ju att du ska liksom, det ska komma upp massa känslor och så. Du ska få kontakt med plantans själ och de här plantorna ska lära en massa saker och så. Därför de kallas för lärande plantor. Och den här plantmedicindieten, den är ju liksom, det är ett visst antal dagar du ska göra den. Beroende på vilken planta du gör dieten på. Så att det var allt från 7 dagar till 21 dagar. Antalet dagar var ju också viktigt. Numerologiskt liksom, att det skulle vara ett heligt nummer och så. Så jag gjorde några stycken sådana här plantmedicindieter. Och de första jag blev ordinerade, det var 3 stycken och först var det 2 i rad och sen en efter det. De gick hyfsat bra, men jag blev extremt trött efteråt, vilket sades vara naturligt. Liksom det är normalt, man blir väldigt trött under de här dieterna. Men efter det så börjar jag få mer symptom som jag inte då tolkade som symptom. Utan jag är ju väldigt liksom, jag vill ju veta vad som händer. Jag kunde ju ingenting om plantmedicindieter, så att jag gick ofta och frågade personalen liksom, varför mår jag så här? Och det blev liksom bara värre och värre, mina symptom. Men så fort jag frågade någon i personalen så sa de, ja men det är jättebra om du känner dig svag till exempel. För det gjorde jag. Jag blev väldigt svag efter. Ju svagare man är, desto mer verkar plantan inom en. Vilket känns som ett lite konstigt svar, men samtidigt så kan jag ju förstå vad han menade. Men med tiden så blev liksom jag tilldelad allt starkare plantor. Och fick ofta avsluta min diet då i förtid. Flera dagar innan det satta datumet. Och för att jag fick så konstiga reaktioner. Och det var ju inte så att jag blev liksom här bemött med förståelse direkt, utan det var mer så där, jaha, är du en healing warrior eller är du det liksom? Det var väldigt, jag kunde ibland känna att det var väldigt hetsigt så där, liksom att man skulle ignorera alla sina symptom och reaktioner man fick. Det är bara reaktioner, de liksom försvinner sen efter ett tag, så oroa dig inte. Ha full tillit på att det här processen, att det här ska hjälpa dig liksom. Men till slut så kände jag så här, men det här är inte normalt. Och jag började ifrågasätta den här ägaren då, som ägaren till centret. Det var han som också var den så kallade healern. Och ifrågasätta hans verkliga
kunskap om hälsa. Hur mycket kan han egentligen? Jag var ännu inte riktigt, jag hade liksom inte bilden klar framför mig. Jag trodde fortfarande att han kunde liksom någonting, men det var någonting som inte stämde helt enkelt. Det var för mycket saker som hände med mig. Jag fick väldigt mycket hjärndimma, alltså extrem hjärndimma. Jag fick... jag hade svårt att uttrycka mig och jag började tala mycket långsammare. Jag fick problem i magen, mer problem än jag redan hade. Ja, det var väldigt mycket så här symptom. Jag svimmade liksom, fick migränanfall och det brukade inte jag ha så mycket innan. Men det fick jag då. Så var det liksom allt mer och mer symptom fick jag. Du kunde inte ens prata med den här, han som hade centret. Han var inte... Jag var ofta upptagen med andra patienter. Han hade ju, de tog ju in väldigt många deltagare där. Så att det var ganska så svårt att få möjlighet att prata med honom. Och när man väl fick chansen, så, alltså jag kunde inte så mycket spanska, men jag försökte. Så att jag försökte beskriva det och sådär. Och han, ja, ibland så hjälpte han mig och sa, ja men vi kan späda ut din plantmedicin-diet, eller liksom medicinen. För det är ju liksom man använder plantans rötter och lägger dem i ett vattenlag och så att de, liksom, alla nyttigheter ska extraheras i det här vattenlaget som man sen dricker 3 gånger om dagen med en skål liksom, som man dricker. Så att ja, de föreslog att man kunde späda ut det liksom, så att det blev svagare. Vilket hjälpte lite grann, men inte helt. Så att jag avslutade det själv. Ja, nej, men det höll på så Och där. hur länge var du klar på det här stället? Det här stället var jag under 1 års tid. Jag bodde i en stad 2 timmar därifrån. Staden Tarapoto heter det. Så jag åkte liksom fram och tillbaka mellan de ställena. Jag hade ett hem där i Tarapoto och sen så åkte jag dit för att göra de här plantmedicindieterna. Och efter avslutad plantmedicindiet så skulle man göra postdiet. Då man fortfarande liksom, plantan arbetar fortfarande inom en och man är fortfarande väldigt påverkad av det. Så då ska man ta det lugnt och äta en speciell mat, en speciell diet. Men mycket mer mat än under den själva diettiden. Så att under 1 års tid var jag fram och tillbaka där. Och gjorde 7 stycken plantmedicindieter. Okej. Och för fråga, hur gick det till när du var så här, nej men nu åker jag hem? Nej, det var ju då som jag beskrev tidigare ju mer plantmedicindieter jag gjorde, desto mer symptom fick jag. Och de blev också mer starkare. Jag blev tilldelad hela tiden väldigt alltså allt starkare plantor. Vilket var väldigt konstigt eftersom jag hade väldigt mycket problem. Och om man är shaman då ska man ju se det. Det är ju liksom hela grejen med att ha en shaman. De ska ju känna av ens energi och se om du är redo och klarar av
och göra det här och så. Och jag fick alltid de liksom starkaste plantorna att göra på. Så att, till slut blev jag så dålig så att jag under den sista ceremonin ja, höll knappt på att överleva. Jag kände då under ceremonin att nu, det är svårt att beskriva, men hur man känner när liksom hela ens livslåga eller livskraft bara håller på att slockna. För det var så det kändes under den ceremonin. Jag kände att det här går inte. Om jag inte gör allting. Jag kämpar liksom och gör allt för att överleva den här ceremonin. Annars kommer jag liksom inte klara det här. Och ja, jag överlevde då, men gick tillbaka sen efteråt till mitt rum där jag där hittade en banan som tack och lov att jag hittade den, för den liksom, när jag åt en banan så kände jag att jag började komma tillbaka till livet igen. Så att jag var ju enormt chockad efter det som hade hänt mig. Och lämnade centret. Väldigt besviken på shamanen. Och att jag liksom jag kände mig lite lurad. Jag hade ju frågat så länge, under så lång tid på vad mina symptom berodde på. Och jag fick ju aldrig något bra svar liksom. Utan bara starkare plantmedicin, ta den här, gör det här liksom. Och kan man ingenting om plantmedicin så lyssnar man på vad de säger, såklart. Och jag vill bara säga att det här är också ett väldigt, väldigt populärt center du var på. Det är väldigt många som åker hit, det är väldigt känt liksom. Det är jättekänt. Nu har det nog fått lite sämre rykte. Men just då så var det väldigt populärt också. Det är fortfarande väldigt många som kommer dit. Men det är både peruaner och det är utländska turister. Men hur tog du dig hem? Liksom? Ja, men precis. Så efter den där händelsen så vaknade jag ju upp lite. Och då hade jag hade redan bokat in en resa hem tidigare då. Så att jag kom hem 1,5 månad senare ungefär. Jag behövde verkligen vila upp mig där i staden Tarapoto i mitt hem. Och jag sökte ju all möjlig hjälp, för jag var jättesjuk. Och jag visste inte vart jag skulle vända mig, för jag hade liksom ingen tillit till någon längre. Men jag var hos en läkare där och jag var hos en behandlare och de kunde inte hjälpa mig, men jag fick i alla fall hjälp med att ta bort väldigt mycket entiteter och negativ energi som hade kopplats till mig. Och det var ju i sig en lättnad, men just det var så intressant, för att det de säger under ceremonin, det är att de har koll på det, att de tar bort det. Det är aldrig någon entitet som kommer komma åt dig. Men det funkar ju inte riktigt så. Precis. De är ju där för att skydda dig från mörka energier och negativa energier och så. Men det ska man göra med sitt ljus. Och om de både har de beroendeproblem och själva, shamanerna, och manipulerar och ljuger och stjäl från andra. Hur mycket ljus har de egentligen inom sig? Precis. Och jag tänker, jag har så mycket frågor om det sen. Men jag vill också bara förstå, alltså när du kom hem, skillnaden på du åkte dit för att liksom må bättre, kunna läka.
Men tillståndet när du kom hem var, om jag förstår, väldigt mycket sämre då än när du ens kom dit liksom. Mm. Absolut. Så när jag väl kom hem så kände jag direkt liksom att alltså jag gick i en dimma innan dess och bara förstod ingenting vad som hade hänt eller liksom varför mår jag så dåligt. Men när jag kom hem så mellanlandade jag, eller vad man ska säga, hos en vän i Malmö. Och när vi sitter och pratar då känner jag bara, gud, alltså, hela min mun var så här jättestiff. Jag kunde inte le. Det var någonting jättekonstigt och hon reagerade på, men gud, jag trodde du hade varit på någon så här healingcenter och skulle må bra och vara glad och sådär, men du ser helt liksom sjuk ut. Ja, så att det var verkligen allvarligt och sen när jag väl då kom hem så var det ju en resa i sig liksom att förstå vart jag skulle bo och allt ja, det var väldigt mycket jag behövde reda upp hemma i Sverige, men bara några veckor senare, jag kan säga det att jag hade hyrt in mig ett rum hos min pappas kusin som har liksom, han hyr ut boende och har en ekologisk affär alldeles bredvid där han bor. Och i den affären så hade han Medical Mediums böcker. Wow. Mm. Så det var där jag hittade till Medical Medium och så fort jag började läsa dem eller boken då så kände jag, men gud, det här är rätt. Nu har jag äntligen hittat rätt. Att jag hade mina symptom var bland annat att liksom halva min kropp på vänstra sidan var liksom lite halvt förlamad. Jag hade liksom tappat mycket känsel på den sidan. Mungipan hängde lite. Jag vet inte om någon annan tänkte på det, men jag kände det. Det var liksom helt stelt. Och när jag pratade så såg jag att det hängde lite liksom. Och så hade jag väldigt mycket så här borrelia-symptom, men jag kände väldigt mest på ena sidan. Liksom. Den andra sidan var som den inte existerade. Den högra sidan. Nu förstår jag att det är symptom på stroke, att man har haft en stroke. Så att, ja, jag måste ha fått det under den tiden jag drack ayahuasca och plantmedicin. Jag vet inte heller, liksom, för många av de där plantmedicinerna är också starka. Så att jag vet inte vad som orsakade just utlöste stroke och så. Men jag vet ju idag att ayahuasca är just är ett gift som hela kroppen måste försvara sig mot för att liksom, så att man inte får strokes. Så att binjurarna blir tvungna att utsöndra väldigt mycket adrenalin för att stoppa liksom, och stoppa blodproppar och sånt som eventuellt kan kunna bildas. Mm. Och när du hittade Anthonys information, liksom, för när du kom hem så var du väl fortfarande inte heller helt säker på att ayahuascan var inte bra? Nej, precis. Alltså jag förstod ju att det var plantmedicinen och det inkluderat ayahuasca som hade orsakat mina symptom.
Okej, du hade kommit till den insikten redan då? Inte riktigt. Alltså jag har förstått att det var de som, det påverkade ju min hälsa. Så ja, absolut. Men jag trodde att, liksom, jag tänkte så här, ayahuasca är en medicin. En medicin ska man inte överdosera. Det var så jag tänkte. Så jag tänkte inte att det var farligt i sig, men i stora mängder kunde det bli farligt. Eh, och så att jag tänkte då att allting var shamanens fel. På båda ställena jag har varit på. Jag har i och för sig varit hos några till, men det var bara korta visiter, man ska säga. Men jag tänkte inte liksom, jag trodde liksom att det var helt, att man kunde få väldigt mycket läkning genom ayahuasca. Men att man får vara försiktig med doserna liksom. Och när var det du liksom började inse att oj, det är liksom, alltså, vad är det som har hänt mig? Vad är det som har hänt med hjärnan? Alltså, när kom det? Det kom, alltså, det kom först när jag, några år senare, det här var alltså 2018 som jag hade den här nära döden upplevelsen på sista ceremonin. Och 2021 så hade Medical Medium han gjorde någon live där han får frågan om ayahuasca och svarar där att om du vill få hjärnskada så drick ayahuasca. Om du vill spendera resten av ditt liv på en soffa och bara titta på tecknad film och knappt veta vad du heter, ja, drick ayahuasca. Och sen så börjar han liksom förklara lite vad som händer, vad som egentligen händer när man dricker ayahuasca. Eller andra psykedeliska plantor. Och då fick jag en aha-upplevelse. Det var liksom inte förrän då allting liksom blev klart och tydligt för mig. Vad som hade hänt liksom redan från början. Från första dagen jag drack ayahuasca till liksom, några år senare. Så du har använt Anthonys information och applicerat den just för dina symptom, eller hur? Ja, den här informationen, Medical Mediums information, har ju hjälpt mig otroligt mycket. Och det var många symptom som jag blev av med ganska fort. Och just som jag gått och burit på hela livet. Som just de här, när jag nämnde tidigare om endometrios och sköldkörtelproblem och PMS och sånt blev ju typ botat efter något år sådär. Så att ja, det har hjälpt mig så otroligt mycket med all den här informationen på så många plan. Jag har kunnat liksom också, jag hade extremt mycket trauman efter de här upplevelserna i Peru. Och meditationerna har hjälpt mig jättemycket. Jaha. Och jag måste fråga, vi vet ju att nervsystemet tar ju ett tag. Men känner du att just med de här hjärnrelaterade symptomen att du har fått stöttning och hjälp där också med informationen? Jag har fått otroligt mycket stöttning. För efter den här liven 2021 när han går ut med den här informationen om ayahuasca och plantmedicinen, då fanns ju inte hjärnböckerna ännu. Utan de kom ett år senare.
Och år 2022 blev jag tyvärr smittad av nya virus. Och jag hade också binjurarna. Jag hade liksom gått in i för mycket stress för tidigt, för snabbt efter jag blev sjuk. Så att jag hade fått tillbaka väldigt mycket binjureproblem. Och så att jag har liksom hamnade igen på madrassön. Och just då kommer de här järnböckerna ut. Och jag får svaren på så mycket. Just mer detaljer då, liksom, vad som händer med psykedeliska plantor när du tar det. Och att det också finns protokoll för att läka det. Så att jag har ju gått från att liksom haft jättemycket hjärnhetta också. Jättemycket ångest relaterat till hjärnhettan och till att liksom, nu, jag har fortfarande nervsmärtor och sådär ibland, men jag kan inte arbeta ännu, men jag är så mycket bättre på alla plan liksom. Jag kan inte med ord beskriva. Det är så svårt att komma ihåg allting som har förbättrats, men det är så väldigt mycket. Och jag är så enormt tacksam till att det finns en möjlighet att läka sin hjärna. För att jag var väldigt orolig under den tiden att det aldrig skulle gå att läka min hjärna efter det här. Men det gör det. Men det tar tid liksom. Det är nervsystemet, det är mycket nerver i hjärnan och så. Ja. Mm. Jag tänkte att vi kunde gå in lite på, alltså du har ju sett otroligt mycket och det du har berättat för oss nu är ju en enorm förkortning av allt med om. Men jag vill bara fråga, för att du har varit på de här centrerna, du har sett otroligt många människor som har använt sig av de här plantmedicinerna. Allt det här som pratas om, just det här fysiska, att det kan läka så mycket fysiska symptom. Hur mycket såg du av det? Om det läkte någonting, menar du? Nej, jag såg ingen bli riktigt läkt. Jag såg att folk såg ut att bli läkta under en period. Många såg mycket, liksom så här, öppnade upp sig, och folk som var slutna började öppna upp sig. Och det var liksom en kille där som var där, och det såg ut som han hade genomgått en stor transformation efter behandling. Men några år senare så har jag ju fått reda på att det är väldigt mycket dödsfall, och många av dem som såg ut att ha blivit bättre efter behandlingen hade dött liksom. Det är av olika anledningar. Många av de som höll på, för det var många som höll på med droger och så, som var där för att läka det på centret. De återföll många i drogmissbruk direkt efter de hade avslutat behandlingen. En vän till mig, han dog han fick en stroke. Ingen vet om han hade druckit ayahuasca innan eller inte, men många som jag lärde känna under den tiden, det var inte bara på det här centret utan det var på andra ställen också. De hade hållit på med ayahuasca ganska länge, och det är många som har på i flera år, i många år. Nu var det så att jag hade ju redan kroniska sjukdomar innan, som gjorde att för mig så gick det mycket snabbare att bli dålig och sämre.
än kanske för andra. Men även för de som har varit där länge och hållit på med det länge i många, många år. Till slut så drabbas de också. Och så det är ju, jag har ju fått reda på väldigt många tråkiga dödsfall bland de jag kände. Och en av dem var min läkare som även hade ett ayahuasca-center. Jag försökte ta reda på hur hon dog och så, eftersom jag menar, de säger ju att ayahuasca ska kunna bota cancer och bota de flesta sjukdomar, men så ändå så dör den jätteplötsligt och snabbt i cancer. Hur kommer det sig liksom? Och så hade jag en annan vän som också var en shaman då och hade ett center. Han dog också jätteplötsligt. De visste inte riktigt vad anledningen var. Men det var just under den här covid-tiden, så att det var någon som hade teorin om att det var covid. När jag pratade då med min vän som berättar om det här, min peruanska vän, så säger hon att ja, men troligtvis så var, du vet, det är svårt att jobba med plantmedicin. Det är så oftast alla säger när någon dör. Vi har ju fått lära oss av Anthony att när du tar, för det är ju många som testar en gång, tycker att det är det bästa de absolut gjort liksom. Känner att de fick en helt livsomvälvande upplevelse. Och han har ju berättat hur det här giftet som kommer in i kroppen försöker överleva. Och binjurarna bara totalt forsar adrenalin för att liksom rädda oss. Så att det blir som en nära döden upplevelse. Alltså en nära döden upplevelse kan ju också få någon att ändra sig. Att bli en annan människa helt enkelt. Men att det är det som händer på bekostnad av hjärnan och kroppen. Precis, det är det som är upplevelsen. Och jag tänker, man hör ju väldigt mycket om det här att, eller de negativa upplevelser man hör handlar ju oftast inte om plantan utan om shamanerna. Och man hör ganska mycket om shamaner som utnyttjar sina klienter. Har du sett mycket av det här liksom, under dina perioder? Ja, väldigt mycket övergrepp på kvinnor. Sexuella övergrepp. Det har varit ett jätteproblem. Jag själv har blivit utsatt. Nästan alla kvinnor som åker och söker läkning med plantmedicin, alltså 85% blir utsatta för sexuella övergrepp under behandlingar av shamaner i Peru. Och det här är en studie som har gjorts av några psykologer som har forskat i det här och liksom kommit fram till de här siffrorna. Det är jätteproblematik som få känner till, men tyvärr sker. Och ingen vågar prata om, såklart. Det är jättesvårt att prata om sånt. Det skapar extremt mycket trauman. Absolut, absolut. Jag vill också att vi hinner bara prata lite om, du skickade till mig förra året om en jättestor händelse som hade ägt rum på precis samma center som där du bodde eller där du var i Peru. Vill du berätta lite kort bara vad det var som hände? Ja, det här var förra året i augusti, och jag på Instagram så skickar en av mina peruanska vänner en bild från det här stället jag var på, där det står att ett mord har begåtts på det här stället. Det är en ukrainsk man som har varit där på centret under 3 års tid, som har mördat sin vän. Oklart om de var ett kärlekspar eller inte, men
hur som helst, personalen alarmerade om att det hörde skrik från det här rummet och där hon bodde. Och de hittar en kvinna, den här kvinnan, patienten då, som har precis blivit mördad av den här mannen. Han var också en deltagare på samma center. Det här blir en jättestor nyhet i Peru. Det har inte riktigt nått fram till Sverige eller till så många länder faktiskt. Men det sägs också, jag hade kontakt med folk då som hade varit på centret och som hade kontakt med centret just då. Om vad som hade hänt och liksom beskrev hela händelsen och så. Och jag fick reda på väldigt mycket saker, bland annat att den här personen, mördaren, hade haft problem med demoner. De hade hittat hans dagbok och det stod att han hade problem med en demon som sa vad han skulle göra, liksom, som hade tagit över hans själ ungefär. Ja, den här ägaren till centret, han går ut och han kontaktar pressen i Lima och försöker förklara att det här är ett ställe som är väldigt tryggt och säkert. Ni behöver inte vara oroliga. Det här var liksom något, de var på droger eller något sånt. Men de var egentligen, de hade tagit väldigt mycket ayahuasca och även den här grodmedicinen. Så att ja. Och när det här mordet skedde förra året så började jag undersöka lite hur vanligt det är att att mord inträffar. Och fann att jag hittade 5 olika fall där liksom någon hade mördat under en ceremoni, liksom hade någon antagligen fått in någon demon i sig och mördat en annan deltagare. Så att då börjar jag kolla liksom och ser att från år 2015, jag kan bara läsa lite snabbt liksom, var det någon som heter Britton Nace Gomez. Han blev dödad under en shamanceremoni. Står det shamanceremoni, men det är ju med ayahuasca. Och sen 2018 var det någon som blev lynchad efter att han hade skjutit sin shaman. Och så vidare. Alltså det var ju typ 5 fall liksom, från år 2015 till 2024 som jag kunde hitta. Och det kan ju finnas ännu fler, det vet man inte. Man vet liksom inte, det här var bara en enkel sökning på Google och jag hittade den här informationen. Så att... Det är så mycket som inte kommer fram. Det här hyllas till skyarna när det finns en helt annan bakgrund till det också. Och jag tänker alltså det händer väldigt, väldigt mycket saker. Jag vet bara, Anthony pratar ju om att han har hjälpt människor som har klöst ut sina egna ögon under en ceremoni. Eller människor som bara är helt... de fungerar inte längre överhuvudtaget. Jag tänker med allt det här, jag tycker bara att det här är så otroligt intressant för att du har en sån erfarenhet och du var så öppen. Du gick inte in i det liksom med att du försökte verkligen och du har gjort mycket. Men vad skulle du säga om ändå folk säger så här, ja men du blev bara skadad för att det var för mycket. Då gav det för mycket. För starka doser. Det spelar ingen roll egentligen. Storleken på dosen, alltså, det är inte det handlar om, det är ett gift. Det är ett gift.
ayahuasca är ett gift. Och beroende på om du, ehm, alltså även om du får en liten dos så kan du bli skadad av det. Och det beror på ditt nervsystem hur läkt det är. Liksom det kanske är droppen med bara en liten klunk. Liksom. Så det handlar inte egentligen om doser. Visst, det är ju självklart värre om man dricker mer. Men det är inte det som är grundproblemet. Grundproblemet är ju att det är ett gift. Och det måste man känna till. Så alltså jag vill ändå bara, vad hade du ändå sagt med tanke på att vill man testa så har man ju oftast, man har läst på om alla de här positiva fördelarna och man liksom är taggad och man känner att det här måste jag testa. Men vad hade du ändå velat säga till någon som står i det här valet och kvalet om de ska testa? Ja, alltså man kan ju inte styra över någon annans fria vilja, men jag skulle ju inte rekommendera det. Absolut inte. Efter min erfarenhet och vad jag har sett och hört och liksom så många som har skadat sig. Det är inte värt det. Även om det kan finnas viss läkning i det, så det är inte värt det. Det är en stor risk att ta. Ja. Och jag måste också fråga innan vi avslutar. Vilket medical medium-verktyg har varit viktigast för dig med att läka dina symptom? Egentligen, det är så svårt att välja ett, men för att allting hjälper ju en. Men om man tänker på efter skadorna av ayahuasca och plantmedicinen, hjärnskadorna jag fick, så vet jag att, och har jag lyssnat väldigt mycket på vad Anthony William rekommenderar, och det är att liksom man behöver väldigt mycket mineralsalter och glukos för att liksom läka nervsystemet och hjärnan. Så att fokusera mycket på det. Men sen så liksom, jag gick verkligen all in i böckerna och jag tror att jag behövde vara väldigt, väldigt strikt och liksom följa allting. För jag fick väldigt mycket problem. Så att det beror på vilken nivå man vill ligga på och hur skadad man har blivit. Men det är bra att tänka på just de här mineralsalter som finns i spenat och bladgrönt och glukos från frukt och honung och sånt, dadlar. Så om det är någon som lyssnar på det här som har erfarenhet av ayahuasca eller annan plantmedicin och som har blivit skadad på något sätt, oavsett vad kan de göra? Ja, Eller vad vill du säga till dem? Jag vill inge dem hopp igen, för att jag var väldigt orolig själv att jag aldrig skulle gå och läka mina skador. Men med den här informationen så gör det verkligen. Det kommer ta tid, men absolut, du kan läka allt. Så det finns en väg ut ur det, helt enkelt. Och då är det framförallt kanske hjärnhälsoböckerna man ska plocka upp. Absolut. Hjärnhälsoböckerna är väl nummer 1. Och det finns så mycket bra information där. Så det är liksom, allting finns där. Allting står där. Fantastiskt. Mm. Otroligt glad att du sitter här idag. Att du mår så bra som du gör idag. Att du hittade till informationen. Väldigt tråkigt att du skulle behöva gå hela den här vägen som du behövt gå. Det har gett dig väldigt mycket erfarenheter. Och jag vet att bara genom det här avsnittet så kommer du att hjälpa så otroligt många människor. Så tusen tack att du kom och delade med dig.
Tack för att jag fick komma.